Vi är väldigt vänliga. Tack så mycket. Ilmar Jesper! Har du varit en bra kväll? Ja! Anders! Är ni glada att se mig? Ja! Nej, förlåt, jag har mitt egen som hoppar ut. Han är mycket där ett tag. Nej, men ge en stor. Inte en chans. Som i början, men tyvärr alltså, det var här god. Fyfan! Får jag höra ett djungelvrål för Maylene and Sons of Disaster, kom igen. Våra vänner, every time I die. Yeah! Yes, you are a group! För våra kollegor från Göteborg. Dead by April! Yeah! Och så Dio coverbandet Killswitch Engage. Yeah! I våra goda vänner i en stor applåd för dem, för det är jävligt kul. Vi har tjatat om det här i 10 år sen. Äntligen. Nu är det dags för er att agera, ni ska sjunga. Trigger! Det här är Trigger. Ja!